Hej Oddbjørg. Hej. Tusind tak for at du kom med mig på kanalen min YouTube om samisk opplæring i Norge. Ja, jeg har nogle spørgsmål til dig, Oddbjørg. Studerer alle videregående barn her? Alle fag i og på samisk? Tällä nuotte missä tuodi vihta ahpi puhkatain ei huumaa. Tehdään niillä saamikielellä vuosikielellä ruhtukielellä. Mutta tain lää puhkain saamikielellä koulusta appe. Tän taas siis miitain lää. Just niillä haudan läämisen saamikielellä. Tällä aipis alkutaasis. Ja just läämisen saamikielellä vuosisnubbin kielellä noudel. Tätä hodjan taas siis tän ahpuusa. Takkar mis äänas ahpahäggi mis sahtet ahpahit edessä faaga saamikieli. Ja tahkitan. Just tuossa takkar luokka, kos puhka hei halter saamikielellä samma vuodesta hui mankkasta in ahpahäggin tahkitan att kapsakielet. Siksi saamikieli tarkieli just tuossa on märkligt matematiikka det minun ääna faag. Nuotte juo äänas oppin tappelää saamikielellä ahpahuskielen ja oppin lää saamikielellä fagen yogaman dasis. Vi har 105 elever cirka. Alle sammen har uppläring i samisk språk på det nivået som de har. Så hvis de har hatt samisk som første språk på grundskolen, så får de undervisning i samisk som første språk. Hvis de ikke har hatt samisk i det hele tatt, så får de samisk undervisning på det nivået som de har. De aller fleste lærerne her kan undervise sitt fag på samisk. Sånn at det betyr at hvis du har matematikk for eksempel, så er undervisningsspråket også samisk, med mindre du har elever som ikke kan samisk godt nok. Da vil opplæringen ofte foregå på to språk, altså at du bruker både samisk og norsk i for eksempel matematikk eller samfunnsfag eller andre fag. Oddbjørg, hva utfordringene med den samiske videregående skoleopplæringen i Norge? Men hva mener du var utfordringen? Hvordan? Med hva da? Hva tenker du? For å fremme samiskspråket i samiske samfunnet. Det er just på at oppin lääainat voikahuota ajot saamikielellä ahpuusa. Ja tällä huipuolella. Tietysti haastelusledään, että juokke jaskaskoulas ei lää ahpahäggimisahta pallatan ahpu. No tällä tietysti nuomi saamikielellä näitä tarpeessa kaittuus ahpuusa. Ja kun min skoulasta appi mi fallat ahpuusa saamikielessä maita jääräskouleja. Ja tällä tietysti huipuolella, mutta tietysti kaittuus ahpuus lää, kaittuus ahpuus ja mungal jahkanat ahko iläveilos atus lää ahpäikki paikista tällä huippurrattus läveilos vuota adjukaittuus ahpuusa. Ja kaittuus ahpuushan mei toimata, mikä loi ihasta toi. Alle samiske elever i videregående skole har ju rätt till att få undervisning i samisk, alltså i språket. Och det är väldigt bra. Nu är det ju sånn att det finns ju inte en samisk lärare på hver videregående skole i Norge. Så därför är ju samisk prisgitt att du kan ha fjernundervisning. Och vår skole här, vi tilbyr ju också fjernundervisning i samisk till andra videregående skoler. Fjernundervisning, det vil ikke være det samme som at du har en lærer på plass, men det er et veldig godt alternativ når du ikke kan ha samisk lærere over hele landet. Så jeg mener det at den fjernundervisningen er god. Altså at de får et veldig godt
tilbud i samisk via fjernundervisning. I Mukodale det hastelu saata meillä att oppi valjit saamikielä. Että det hei ainoastaan sahta tahkat jaskaskoulussa. On sahta lohka, että okei, mun inäikku saamikielä, mun ikkun tuossa tarukielä ja odma tarukielä. Mikäl tappetaan skoulussa, mikäl lohka oppi jähtetään kalkalle saamikielä. Ja tällä teyspuolella, mutta mun mieti jähtää tällä oppi, mun valjii heidän saamikielä tämän tihtikoo, että palle tähän jatsa vai puoli arvosaani. Ja just tähän, kun vaat alihohpun, kun startpsik puoli arvosaani, tätä jutsi tänä nädällä alkkihodj puoli arvosaani ära kielafagast. En del av utfordringar kan ju vara det att i videregående skole så är det noen som väljer bort samisk. Alltså att de inte vill ha samisk. Här, våra elever gör inte det. De har inte, vi tilbyr kun samisk till dem. Så de kan inte på en måte välja bort samisk. Men det är noen som gör det och noen tänker att de kanske vill få bättre karaktär i för exempel norsk. Därför väljer de bort samisk. Fordi de har tänkt att börja på ett studie som kräver höga karaktärer. Så då är det noen som väljer bort samisk. Tässä gillar mitt haasteluslämmösen ohponeuvodilli. Att ei tarva ei ohponeuvo saamikielejä. Mutta vaikkal legoitta tällä parkojuon hui puudes ja tällä kähtsälän. Toivottavasti tällä pohtan olu ohponeuvo saamikielejä. Mutta jos taan odda aikista, se olisi tarpu velämpö takkar digitaala ohponeuvo ja filmaajit, vystjakkardinkka ja mä muodat että haalidi. En annan utfordring är ju lärmedelssituation. Alltså det har ju, alltså som samisklärare så har du inte lika stort utvalg i läroverk. Det är inte så att du kan säga okej, idag tar jag kappelen, nästa år så brukar vi damm. Alltså skönner du, alltså det är inte så mycket att välja mellan, men läromedelssituation har också blivit mycket bättre de sista åren. Alltså det produceras läromedel till bruk i videregående skola också. Det är väldigt bra. Det som man kanske kan tänka sig det är att man kunde ha flera digitala läromedel, små filmer, alltså sådana där ting som ungdomen på en måte känner sig igen i och som den vill ha. Kjempeviktig. Digital innhold. Ja. Jeg tror at det ikke nok digital innhold på samisk språk og om samisk språk også. Og Bjørge, mitt neste spørsmål ifølge samisk statistikk 2022 var det bare 527 videregående elever som får opplæring i samisk språk. Så tror du at det nok videregående skole i samisk språk i Norge? Jag tror att alltså, vi har ju 2 samiska videregående som är alltså helt samiska videregående skolor, hvis vi kan säga det sånn, alltså hvor man har uppläring både i och på samisk. Så har vi ju många andra videregående skolor hvor det är många samiska elever som också får undervisning i samisk. Selvfølgelig statistik är ju statistik, den visar ju tallenes tal, den visar hvor många som har det och hvor många som utexamineras och sånt där. Vi kan ju inte lage flere samer bara sån. Alltså samer är ju få, det är inte så många av oss. Men det som jag tänker är viktigt är att alla de som vill ha ett tillbud i samisk skal få det. Det skal ikke være sånn at du på en måte prisgitt rektor eller fylke, eller altså hva de sier om det, om du skal få samisk eller ikke. De systematiske tingene bør være på plass for å få en tilstrekkelig godt tilbud til samiske elever. Som for eksempel så opplever man at når du skal registrere inn ditt barn i første klasse, så er ikke det så krysser du jo ut målform, sant? Så skriver du norsk eller nynorsk, men samisk er ikke en del der. Sant? Så det er bestandig foreldrene og bestandig etterspørre og fortelle, ja, vi har samisk som morsmål, eller på det nivået burde det være enklere for samiske foreldre å velge samisk for sine barn. Det er alene nå at vi satte en på samisk-skolen, mi slähtä saamelaiset, mi slähtä. Mutta vähän mun jutsan det hallas. Tällä että det systeemalla heivähuva nuo, että on saata valje saamikielä ja johannai. Just on läs saamelais. Että hikalkalla nuo, että tällä systeema meidän kokoatsa haluaa, että on fett aalo hideko rahtja ja manna tohko fylki, ja manna tohko suokkani ja lohka, että missä saamikielä. Tahkalksilla alkibu, että hikalkalle aaluhi juokke vanhemma iäs rahtjama tuokkina hajuko saamikielä. Så du tror at det ikke nok videregående skole, det er minst 4000 videregående elever i Norge som er talende samer?
Men det bare 527. Men hvor har du tallet 2000 ifra? Jeg anslår. Okay. Ja. Jeg gjetter. Ja, men det jo helt umulig å vite hvor mange det som kunne hatt samisk. Ja, det kanskje et anslag som rett eller ikke, jeg vet ikke. Men selvfølgelig, samisk jo et lite språk. Altså, det ikke mange som snakker det. Det ingen offisiell statistikk, men ifølge Store norske leksikon det mellom 16 000 og 24 000 samestalende i Norge. Så det kanskje få tusen elever. Det mange samestalende samer ikke går på samme skole. Mun jahkan, että äänässä käin lää saami kielellä ruhtukielellä. Tai ahti tähän äänikielellä. Tähtäin lää saami kielellä skoulassa. Mutta haastelusle siinä ettui käin ille saami kielellä ruhtukielellä. Mutta kaikki haalidit saami kielellä faakan. Tällä ämpö haastelus ja tämä otselle ämpö. Mutta tietysti, että mä oon ollut saami kielellä ahpähäkin lähtellä meitä mirajjadana mä oon ollutkin sahtella. Jag tror de aller fleste som snakker samisk hjemme, som har det som hjemmespråk eller fars eller morsmål, de har nok samisk på skolen. Altså både grunnskole og på videregående skole. Og det enten de bor i Oslo eller Tromsø eller Alta eller Tana eller Kautokeino, altså de har det. Men utfordringen for de som ikke har samisk som hjemmespråk, men som likevel vil ha det på skolen. For det jo begrenset med samisk lærere. Hvor mange det som kan være lærer i samisk? Så jeg tror at den største utfordringen ligger for dem. Muko jäädä tänne lääkotarva ja missä vihto jodi vuoktologi jeja ahpigaine saamikielellä. Tämä hisoihtele tarva. Mutta mun mammi engal ksheim lokte tämän logu. Mihän färtette adjot siin käin ilsaamikielellä rohtukielellä maittai adjot siin kohtikielläkin. Altså, men når du spør om det nok med 527, det jo vanskelig for meg å si om det nok eller ikke. Selvfølgelig, det jo aldri nok. Men hvis vi vil at det tallet skal øke, så må vi jo få de som ikke har samisk som hjemmespråk til å likevel bli tospråklige. Og det kanskje den største utfordringen. Og Bjørg, tror du at det nok økonomisk støtte for alle barn for opplæring i og på samme språk i Norge? Mun jahkan naruhtakal aalohille hastelus. Mun jahkan ruhtakal kauno sihke ahpahegi ja ahpaneuvoja, kun päälle tahtuulle toppe. No joo, että fertille tahtu, mutta mun jahkan meihän, mun jahkan nähte ruhtaa kauno, kun päälle tahtu. Ja mut haastelus leveys meitä, että on muslesnaukset, että oppiläähä ollut, mutta kesäht parkteipparkkui, kesäht rahkati ahpaneuvoja, kesäht teko valteteit parkkui saamikielä ahpahegin. Ja det väl nubbille tähän. Mun juhtsena storamus haastelus ilheiseltä sitä ruhtaa, mutta tätä systeema birra, tätä tohkeha, tätä pelää saamikielä hohpit, tätä en läädä huikapuolta. Mitä en lää? Ikä alohi loktan, että ne on, mutta ihan mahtivet tarvikielä. Jag tror att det finns pengar. Där pengar nog, bara viljen till stede. Och jag tror också att, men vi tränger ju också de mänskliga resurserna. Alltså vi tränger folk som kan lære, altså være lærere i samisk. Vi trenger folk som kan utvikle læremidler og læreverk. Men det vi trenger aller mest at systemet tilpasset. At systemet på en måte muliggjør det for de som vil ha samisk, til at de faktisk får det. Altså at den viljen til stede. Og det merker de ikke. Det dokkho norkas ahpuslahka. Joka ahpuslahka dokkho det tjodja doppemita yoga ahpunevutpilla. At det kallik på ahpunevut sihke targilli ja ova targilli oktanagas. Saamidigi kähtseli aj melde dohko, että maita ei saamikielellä gagalle melde. Ko pohta ova faga, ouda märkä dihte lontufaga, tedas kalgalet, ko pohta ova ahpo plan lontufagas, te kalgalet ahpo nevu kadvis, ja da kalgalet sihke targilli, ova targilli. Saamidigi kähtseli aj me saamikielellä melde. Mutta tälle ei vastaus ei se valdi välissä, että mutta minä saahti piti saamikielellä, kun tämän dihte, kun te heillä nohka olo, te heillä holmukää saahti rahka dihte ei ahpo nevu. Että on houtolääkki, det kun tohkehan tänä, että kun on rahkata laaka. Det on tohkehan tänä, että ne juo mutta tähi itän ja saamikielen. Ämi saahti tänä tahkama itike.
mutta että ne prinsiippaasi. Ja tämä mun mielestä kanske också tackar millä haastelussa den APU-systemet. For eksempel, når det ble vedtatt ny opplærings i Norge for år, eller ja, så sa man da at når det kommer en ny læreplan, la oss si det kommer i naturfag, så skal det utvikles også læreverk i norsk og i nynorsk. Det står altså det loven, lovtekst. Sametinget prøvde å få med at det skulle stå i norsk, nynorsk og samisk, sånn at man skulle få læreverk i, la oss si, naturfag på samisk samtidig med de norske. Men da sa man fra myndighetshold at nei, men det kan vi ikke, for det er jo ikke folk som kan lage læreverk i samisk eller oversette. Så da har man på en måte godtatt at ja da, men ok, men det samiske får komme etterpå. Mente man da at man kan ikke lage en lov som man allikevel vil bryte. Men Sametinget sa jo at vi syns ikke det er greit, så de ga ikke tilslutning til den loven, akkurat den delen. Og det er liksom det jeg tenker som er utfordring, at du på en måte, har på en måte en ambisjon, men ambisjonen følges ikke av konkret, sånn som i dette tilfellet lovverk. Det er liksom, ja, men det er ikke nok mennesker som kan gjøre det her. Det vil allikevel ikke. Ifølge samiske tall forteller 15 valgte 60% av nordsamiske grunnskoleelever samisk som andre språk. 74% for lulesamisk, 86% for sørsamisk som andre språk. Hvor ofte bruker disse elevene samisk hver dag utenfor skolen? Det kommer an på hvor de bor. Det på att det är så kostar hållet. Det går att märka dit det där. Och det gäller ju gärna sågas. Gås samigel eller majoriteten gäller. Det manar ihop med den skulle checka med spappa, skulle roftos, skulle skola, skulle rambore, skulle no maital de ledge parakamme. Mutta mohti lille arabaikin. Den är mun ju vattis arvostalle. Det munin tiede. Ja mun jutsan den että just on auto märka dit le ai okta oppi outa skolas koston tonle tussodakkässä saamigella faagan. Ja on huma kanske roftus saamigella. Ne käin det velgal kom saamigella. Ihan toppele firas mas lä saamigella. Mutta dalle det mun jutsan den että le hui dehalas että takkar bakin kos saami koslet empoga okta det he gokte saamigella. Det går du märka lite alta. Det he Tromsø det he Oslo det he takkar baki kos mi diehti ha toppelät Oulu saamigella. Det he Olluga takkar le ocho med saamikielä. Että sekin rahkadu kielä areena. Tamun jahkan huidehallis. Että det är väjulas vuotta. Kun mä saamikielä mä ei alkuväliskola. Jag tänker att sån som här i Kautokeino för exempel, kun samiska är ett majoritetsspråk, så snackar ju barna och ungdomen vår. De snackar samisk i friminutten när de är på skolan, när de är hemma, när de cyklar eller spelar fotboll eller ja, alltså att de snackar ju samisk i butiken och inte sant överallt hos lägen och tandlägarna. Så här är det ju inte något problem här och så i Karasjok. Alltså det sagt så menar jag ju att det är väldigt viktigt att man i platser och hvis du är en elev och du är den enaste på skolan som har samisk så är det ju inte så många andra du kan snacka samisk med, sant? Det är ju liksom där på skolan och så är det hemma. Men jag tänker att för sådana platser som Alta, Tromsø, Oslo eller andra platser hvor du vet att det finnes flere samiskspråklige, så är det väldigt viktigt att det finnes samiskspråklige arenaer hvor man får bruke språket förutom skolan och hemma. Alltså att det också där finnes noen platser hvor man kan och får snakke samisk och hvor man kan utvikle sitt samiske språk. Ja. Alltså för de som enten har samisk som hjemmespråk, som har samisk som andre språk, eller som är helt nybegynnere och vill lära sig samisk, så är det viktigt att man lägger till, att man faciliterar, att man lägger till rätte för att det finnes språkarenaer på sådana platser. Det tror jag är väldigt viktigt. Oppia, tusen tack för att du kommer med mig idag om samisk opplæring i Norge.